Nej, men håll i spö för... Men vilken abborre! William, vad din kolla! Fick du helt krossat? William, fick du en stor gädda? Han åt upp alltihop. Ja, men två krokar in i munnen, vad man tror. Ja, du, han hela tiden. William, wow, vilken gädda. Nice. Nice spice. Men den där vill jag inte äta. Nej, han äter vi inte upp. William, frukost. Att ni fick samtidigt. Ja. Det här var inte illa. Jag har fått den största. Ja, du fick en stor. Den där är ju... Han väger ju minst 1,5 kilo. Skär. William, ska du hålla i gäddan? Jo, håll i! Ordentligt. Och så håll upp han så här framför dig, så håller jag i spöet. Men kolla! William, var din större? Ja, min var mycket större. Stor plumps! Nej, den där vill jag inte. Hampus, håll upp din abborre. Håll upp din stor borre. Men vilken abborre! Ja, den! William, får du fisk? Nej. Du fick min gädda. Stor Ville! Men kolla! Vilken stor! Men! William! Jag var håll i William, kolla! Men, William! Kolla! Oj, vilken stor! Spark! Ja, men gå dit! Kolla! Ian i vattnet igen! Håll i han? Nej. Kolla vilken... Ja, men håll upp han. Men kasta in han i vattnet igen. Du, den där var ganska var stor. Men William! Mm. Den där var ju jättestor. Nä, William, ja, då kastar vi tillbaka. Torpedo. Torpedo. Fick du gäddfrossa? Ja. Ja. Lite. Jag tror det. Tänk om du får en större nu. Ja, men det gör inget. Gör det ingenting. Nej, då tar jag kniven. Då tar du kniven. Men jag tror... Ja, men du har ju en! För tusan bövlar! Men, nej, nej. Ja, men... Bra! Ja, men kolla! Du har ju en! Ja, men kolla en till! Men en gädda till! Ja, men! Nej, men håll i spö för... Håll i spö! William! Du måste håll i! Så jag kan plocka upp den. Ser du? Vem ville? William, titta hit då! Bästa stegdraget! Ja, jag tror den där. Han tyckte om. William, hör du, får du gäddor? Ja, du får bara sjögräs. Ska någon ha sallad? Jajamän. Ja, tillbaka. Det var bra. Ja, de är roliga att få. De är så stark.
Du är en salladsman. Salazar! Hörru William, skulle jag få de här också? Men du William, nu ligger vi väl lika på två jäder var? William! Klåbjörn dig just nu! Nej, vi ligger lika, men jag tror du har större. Håll upp stor jädra. Stor jädra är stålade. Stålade. Minst en kilo. Vilken här är han då? Det var en liten jävla, alltså du vet. Kom igen Ville, du får han. Kom igen nu. Nej, det var dåligt kast. Fick du tjockast? Tjockast jäddan! Håll upp stor jäddan! Ser du? Här är ju min stor jäddan! Var det bra? Vad dumt.